Så där, då ska jag bestämma lutningen för den här linjen. Jag vet att de går genom de här punkterna. Så Lutningen bestäms ju som k-värdet, lika med förändringen i y-led genom förändringen i x-led. Lika med y2 minus y1, x2 minus x1. Så där. Och då tittar vi då vilken av de här punkterna ska jag ta som y1 och vilken ska jag ta som y2. Och då tänker jag mig att jag tar den här punkten som punkt 1 och den där punkten som 2, punkt 2 bara för att. Spelar ingen roll. Jag kan byta plats på de här och ni kan titta själva om ni byter plats på dem att ni får samma k-värde i slutet. Men då ska jag ta y-värdet för punkten 2. Det är ju 0. Sedan ska jag subtrahera y-värdet i punkten 1 som är 2 så blir det minus 2. Sedan ska jag ta x-värdet i punkten 2 då som är 4 och subtrahera x-värdet i punkten 1 som är minus 2. Sådär. 0 minus 2, det är minus 2, dividerat med 4 minus minus 2, det är 6. Så det här är alltså minus 2 genom 6 som är detsamma som minus en tredjedel. Så lutningen, det vill säga k-värdet, är k lika med minus en tredjedel.